Tranås då leder inte till någon direkt farlighet. Har man möjligen Per Nilsson nu då, tappar pucken och Hållands kan komma ett bra läge i starten. Skjuter Alexandersson, räddar och pucken ut. Man lite där och Tranås kan etablera genom lite tryck där. Pucken upp till Lindström, slänger över till Robin Åsa som skjuter och stänger fram på mål. Och returen utanför! Returen utanför. Då får inte riktigt fram någon passning eller skottalternativ där. Istället Hanas då en 3 mot 2 situation igen då. Kommer skott i insidan, ribba och pucken han som har det kommer in i zon då och kan etablera genom Kullberg med pucken med upp på backposition. Kommer skott och styrning i mål. Skott och styrning i mål och 1-0-1 alltså efter 1-29. Jag ska se på returen också, men det var som att styra in den. Ser ut att vara Fredrik Johansson här, nummer 14, som är på den styr. Där bakom mål. Lägger vidare till Bremen. Bremen med sig med Larsson. Bremen som kommer in, så hon lämnar över till Larsson. Larsson skjuter! Bergvik räddar! Och returen slänger den in från målet. Och kommer få ett powerplay nu. Ted Nilsson med pucken i vänstra tecknet. Cirkel bryter in i mål och skjuter! Räddning i returen! Från målet! Bergvik räddar! Hampus André finns där, men... Det är Bergvik. Hoppar pucken bort. Domarna ställer vägen när man kan genom Anton Lindgren. Vidare ligger med Larsson. Tar sin son. Skjuter rätt. Man ska skotta det. Tur i mål! Emil Larsson 1-1. Powerplay. Går på egen tur. Och sätter den också bakom duktige Bergvik. En gång gick bra. Skjuter ett skott som är svårt att hålla. Han maskerar skott. Skjuter bra mellan benen på back till när skott läger. Lägger upp en position. Kommer skott i stolpen. Och upp igen då. In i slottet. Den är fri. Han skjuter i mål. In i slottet. Får han pucken som så många gånger förr. Och den här gången sitter den. Och det var nummer 73 där, tror jag, när man bestämt Victor Nilsson som satte dit den. Och tung. Han hänger upp den. Det är, återigen, det är där många av målen har kommit upp. Och det är, där har de ju varit flera gånger i den här matchen och fått fritt spel framför mål. Eller fria lägen framför mål. Och nu så är det Emil Larsson som blir påkörd bakifrån. Och nu har vi ett riktigt pucken genom Johansson. Lämnar över till Skog. Skogen på backposition till Lindström som skjuter för styrning framför mål där. Men inget mål ut det istället nu då. För att få en avvaktande utvisning på Tranåsspelare Erik Gustafsson som trycker på två gånger om. Och nu kommer han. Det är powerplay då i 4 minuter. Och det är spel 4 mot 3. Det är bra läge för Hanhall som får mycket ytor. Plockar på backposition där. Vandrar in i banan. Håller in, skjuter i mål. Han får mycket yta. Wikner. Han kliver in i banan och sätter den återigen då högt. Och de är skoningslösa Hanhals när det kommer till powerplay. Och man får faktiskt spela ytterligare 2 minuter nu, Viktor. Ja, nej. Ja, Emil, ni kommer återigen i underläge, men kvitterar, har en bra, stark läge, men sen några ödesdigra minuter och hastigt lustigt 1-3. Ja, vi tar väl någon dum utvisning här kanske. Och de har ett bra powerplay, så att det straffar oss där, så att vi får inte göra så i tredje här. Nej, annars flera bra sekvenser. Du berätta lite om målet då, som du gör. Men vi har ju ett in övat uppspel här som får jag gå ut på kanten, får den. Sen är det meningen att jag ska hålla i den och ställa upp sådär. Men jag tyckte jag hade bra fart och tänkte jag gå på skott och retur, och det lyckades den här gången. Så att, det var kul. Ja, det är lite ovant annars att skjuta för att gå för retur. Är det något du har plockat med dig från just lärdom i Oskarshamn? Ofta skjuter man och så vänder man ut. Du kliver stenor på mål och som, precis som du nämnde, så resulterar det här. Ja, det vet jag inte om jag tagit med mig, utan jag känner väl att vi var väl lite arg också att vi inte gör målen. De har en bra målvakt där, så att, jag blev lite arg och tänkte att jag driver på mål. Och, så att jag hade väl inget tålamod där egentligen, men det lyckades den här gången. Lätt bättre annars, mer trafik framför mål. Första var det mycket skott utifrån, men mer trafik på mål. Vad behöver ni tänka annars in på tredje här då, förutom att ta utvisningar då? Ja, men jag tycker vi ska fortsätta köra här. Vi har ju några bra sekvenser i andra perioden där vi får upp till back och in på mål och det är skott. Och det är bara att vi tar andra puckarna i returen och petar in några puckar här, så...
så gör vi mål. Det ska inte vara några problem här. In och ladda Emil för tredje och lycka till. Ja, tack. Två gubbar tappar pucken däremot. Då kan vi kontra och friläge. Han står genom Johansson. Friläge. Och det är på grund av dragning och utanför. Fick inte riktigt träff på pucken. En halv minut kvar i spelformen. 5-4 för Hanhans som kommer in zon nu. Skjuter i mål. Och ett liknande powerplaymål som Tranus gjorde. Dock det här på första försöket. Ingen retur utan han knäpper in den på stoppans sidan efter 7.39. 4 som kommer bra fart i zoomen. Inte först på pucken här utan sett Hanhals. Joakim Erdogan får ut den till Emil Larsson. Larsson lämnar bakåt till Ted Nilsson som skjuter i mål. Nej, förlåt. Jo, Ted Nilsson är väl. Eller Lennartsson. Ja, det var Ted. Ja. Helt klart. Ted Nilsson är, men det är lika fint avslut som Victor Lennartsson brukar bjuda på. Han har spelat 20 minuter, ja, det återstår att se. Troms i alla fall med pucken. Nu genom Lindgren som skjuter och i mål! Han skjuter i mål och viktigt, viktigt, och det är absolut match. Det är lite målvaktstavla kan man tycka, men också jag ser inte vem det är som precis åker framför ansiktet på honom. Och det är just det vi har pratat om. David Bremer. Bremer av med bra fart. Går själv. Kommer han hela vägen. Han vänder upp backen. Han skjuter. Men strax utanför. Vi har en avvaktig utvisning. Och den går nu då i denna spelform 5-4. 3-4 har vi här i Stiga Arena. Det är Anton Lindgren. Spelar en passning till Köpan. Köpan är fri. Köpan nu drar i mål. Köpan drar pucken. Sätter den upp. Och vi har 4-4. Det är upphämtat. Och återigen. Trons AF. Vilken moral. Vilken match och vilken säsong! Härligt för publiken som har tagit sig hit till Stiga Arena. Får njuta av den när man säkerligen han vill ha mer kontrollera. Ska vi se om Trons kan gå för mer. Robin Johansson lägger in på mål och det är mål! Det är mål! Det är Ivar Arnesson som trycker in pucken efter ett Robin Johansson vänder runt. Slänger in den på mål och vi har 5-4-14-50! Och ja, Tranås i tredje perioden. Det känns som att allt man har jobbat upp sig. Ska vi se här. Uff, en riktigt farligt läge där. Studsar farligt. Jobbar sliter. Det är Tranås genom Ted Nilsson nu. I så spelar fint in till Emil Larsson. Skjuter stolpen! Stolpen räddar. Men det är 10 sekunder kvar. Vi har tränare Charles Fransén med oss. Och ja, återigen en tredje period att minnas. Målmässigt, vilken upphämtning? Ja, det kan bli så här. Hockey är roligt när det är så här. Det är kanske mindre roligt om man tillhör vitt lag idag då. När man har 4-1. Nästan halva sista perioden har gått. Det är starkt att komma tillbaka. Det visar moral. Och sen klart att vi får en positiv energi utav målen som kommer. Och det var väl inte det mest snyggaste målet avgörande då kanske, men vi lägger puck på mål och han kanske blir lite osäker där och vi får möjligheten att vinna matchen och stänga den sen. Ja, ofta brukar man prata om, eller det är ju ingen man pratar om i laget, att nej, 4-1, ja man ger ju aldrig upp en 60 minuter att spela, men i ert fall det kan väl inte finnas någon som ger upp i det läget överhuvudtaget om man ska vara ärlig. Ni har ju en grym moral och det måste finnas en väldigt skön inneboende trygghet. Tråkigt kanske att släppa upp till 4-1, men ändå att vända. Det ja, men alltså det är väl alltid, det är alltid roligt att komma tillbaka. Sen, vi pratade lite om att vara med från start idag. Vi gör kanske 3-4 minuter inledningsvis där jag tycker vi är lite skakiga. Sen tycker jag att vi äger matchen. Sen får de göra ett mål i powerplay. Vi har pratat om deras powerplay och lite förvånade över att vi inte kan stänga det där. Lite taskigt tålamod vid deras 2-1 mål där. Vi har back som åker upp där forward redan finns, vilket är lite synd. Och så blir det en gubbe helt fri. 3-1 gör de ju ganska snyggt, 4-3. Det är väl inte så mycket att säga då. Men det finns en hög moral i laget och det finns en glöd. Och det vi pratade om, det här med försprång, det är kanske bara
Bolt som kan lämna det på 100 meter och komma tillbaka. Det, man kan inte lämna tre mål varenda match, för då blir det tufft. Ni får nästan sätta upp 1-4 från starten något med tre måls underläge, så att de tankarna infinner sig från start nästa gång. Ja, det hoppas jag inte vi ska behöva göra. Jag hoppas vi kan vara med från start. Jag tycker ändå att vi är med från start idag, förutom första 2-3 minuterna kanske då. Men annars så tycker jag faktiskt att vi äger första perioden, tycker jag. Ja, vi lagde en bra match, men återigen som sagt psykologiskt tunga mål, både 1-2 och 1-3 då, som sagt, även om det är väl rätt logiskt att spela 4 mot 3, en lättare spelform, men... Ja, det är lite olyckligt. De kan lika väl åka på en utvisning framför mål när Erik får en crosschecking, och sen så åker Erik och så gör han en lätt slashing och så får han istället en tvåa där, och så i ren frustration när han ser att domaren har höjt armen, ja, då tar han ytterligare en tvåa med högklubba. Och det var ingenting att säga. Det var väl helt rätt. Men synd att man inte ser den första kanske. Vad blir viktigt nu då? Nu är det en vecka vila då till nästa match. Det är två bortamatcher. Bortaspelet hemma. Har ni tagit mer poäng än borta? Vad är viktigt att tänka nu när det väntar två viktiga matcher borta? Det är 7 matcher kvar nu. Mm. Och varje match kommer att gälla oerhört mycket. För alla lagen, så är det. Och vi ska fokusera en match i taget. Vi ska ta på dagar ledigt. Låta skallarna få vara lite grann och kanske få tänka på någonting annat och ta hand om flickvänner och dylikt. Och komma tillbaka med en enorm energi här och göra en riktigt bra match nästa söndag. Så att det är det första vi ska tänka på. Vi kan inte titta längre fram, utan vi måste liksom ta match för match. Det är tråkigt och det är såna klyschor som vi tränar alltid så med, men så är det. Jo, men absolut. Annars har ju, kan man tycka då, det man sett genomgående på säsongen där, som är att ni är där men inte där. Det är mycket fritt i slottet framför mål och särduellerna. Det är det jag tycker de stora nycklarna där många puckar tappas och också många mål görs. Ja... Då kan vi titta på matcherna när vi är nere i Halmstad, där vi kanske spelar mer rejält och bättre försvarsspel än vad vi gör idag. Vi gör bara ett mål där, men vi spelar ett riktigt bra försvarsspel och det har gått lite upp och ner. Och, tyvärr så har vi inte fått den här stabiliteten riktigt när det gäller försvarsspelet som vi önskar att ska komma från match efter match. Och det bara ska rulla på och alla vet vad vi ska göra. Det är inte så att de är... Vi byter något system eller någonting liknande, utan det är fortfarande så jobbar vi med samma, men emellanåt. Vi är mänskliga, alla kan göra fel. Är det enklare att spela försvarsspel, upplever du då, på bortaplan, då man, det är mer okej så att säga då, när man inte behöver spela snyggt och bjuda hemma på publiken på något finter och mål, och att man har lättare då när man går in för att, ja, men då blir det defensivt, vi kommer pricka den felfritt. Ja, det tycker jag väl, alltså på något sätt så finns det väl i bakhuvudet lite grann att det är lite lättare att slå en sarg ut eller kanske till och med en icing när man är på bortaplan. Hemma vill man, ja, jag ska inte säga att vi är som Hammarby och Söder och klacksparkar, men emellanåt så kan jag tycka att det blir lite för mycket så, istället för att spela rejälare och enklare. In och ladda nu då, Challe och laget, och tack återigen för underhållning. Det är aldrig tråkigt att se det i alla fall. Nej. Det får man ju säga, och skönt med utgången 3 poäng, och ladda nu och vila en vecka och ja, det lovar. Ja, då. Tack så mycket. Tack.